Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag ska vi titta på två knivar, eller kanske snarare två knivar som är en variant av varandra. Det handlar om en fällkniv och en fastbladare i tämligen lik design. Och knivarna kom från Cold Steel. Cold Steel är annars känt för att ofta vara lite taktiska och har väl det ryktet att det är mer taktiska och kanske stridsknivar. Men här är faktiskt två riktiga bushcraft-knivar vi snackar om. Och det är Finnwolf och Finnhawk. Som synes är knivarna ganska lika varandra och det handlar ju om knivar i den lite finska Poko-stilen med skandinavisk slipning på båda två. En fällkniv som sagt, Finnwolf, och en fastbladare, Finnhawk. Och den som ser sig likheter i fastbladaren och en Mora är väl inte heller helt ute och cyklar. Tittar vi på lite spesar så har vi på Finnwolf en totallängd på 20,4 cm och själva bladlängden på 8,5 cm. Bladet är ju i ett AUS 8A-stål, ett japanskt budgetstål som väl inte är det bästa om man säger så, men okej. Handtaget i Gryvex, det är väl någon slags glasfiberförstärkt plast, men det heter ju Gryvex hos Cold Steel. När det kommer till Finnhawken är den lite större. Här har vi en totallängd på 21,8 cm och bladlängden är 10,3 cm. Själva bladtjockleken här är dock lite tunnare på med 2,3 mm. 2,5 mm med. Här har vi ett annat stål, ett 4116 stål. Kanske inte heller någon höjdare, men Cold Steel är väl ganska kända för att få till sitt 4116 stål, men absolut ett budgetstål. Ett gummiaktigt handtag här med lite konturer på i alla fall. Tittar vi på lite jämförelser med Finnwolf så har vi först här en klassisk back 110. Samma storlek. En svensk Eka 10. Eka Swede 10. Ungefär samma. Det här är ju lite liknande knivar då, med backlock även och en triadlock på Cold Steelen. Lite samma användningsområde. Och även en amerikansk tillverkad Gerber Sharpbelly här också med backlock. Lite annorlunda bladform. Om man tittar på det man annars tänker på Cold Steel så har vi här som en jämförelse en Cold Steel Counterpoint. Lite mer taktisk. Fortfarande ett triadlock på den dock. Tittar vi på lite jämförelser så är väl Mora eller Cold Steel Finnhawk främst framtagen för att konkurrera lite på amerikanska marknaden med Mora Companion. Nu har jag ingen sån, men här är i alla fall en Mora Clipper som är snarlik och kanske förlagan till Companion. Skillnaden är att en Clipper och en Companion är betydligt billigare, men en Companion och en Finnhawk som den kostar ursprungligt var ganska lika prismässigt. Nu för tiden kommer väl en Finnhawk närmare i pris på en Mora Bushcraft. Här är Mora Bushcraft Black. Och då är ju Bushcraft en betydligt mer kompetent kniv. Den borde väl kosta ungefär som en Mora 2000 kan man tycka. Det gjorde den ju förut. Också en ganska lik kniv. Ganska lik i tjocklek också. Det är väl den närmaste jämförelsen. När det kommer till bärande har ju Finnwolfen ett pocket clip. Det handlar inte direkt om deep carry, men det är ganska praktiskt ute i skogen som man lätt kommer åt kniven. Det är ju inte direkt osynlig om man kör den som EDC dock. Finnhawken kommer i en vanlig tråkig arbetslida i så att säga Mora-style. Den är dock lite sämre, det är svårt att få ur kniven då den saknar tumramp. Med tanke på att båda knivarna har Scandi-grind förväntar man sig att de ska vara höjdare på träbearbetning. Och man kan väl konstatera att Finnhawk gör den inte besviken. Riktigt bra.
Även Finnwolf sköter sig fint, även om den kanske ligger lite efter Finnhawk. Båda två är riktigt trevliga att tälja med, det får man ju säga. Lite batonering. Det är ju generellt ett big no-no med en fällkniv, men Cold Steels triadlås möjliggör ju trots allt det här, även om det kanske inte är att rekommendera. Finnwolf klarar jobbet galant utan vare sig böjd spets eller något glapp i bladet. När man håller på och hugger så här med sina knivar vill man ju verkligen ha ett starkt lås. Och det här triadlåset, Triadlock, som en variant av backlock, är ju verkligen det som brukar betraktas som starkast på marknaden. Och trots batonering och hugg så känns det inget spel i bladet. Gällande Fedder så är ju Scandi ingen favorit för mig när det kommer till det. Men jag tycker att det blir rätt grova, men sköter sig hyfsat i alla fall. Någorlunda lättarbetad. Även Finnhawk funkar helt okej till Feathers, även om det kanske inte är en favorit det heller. De är ganska lika. Finnhawken är väl kanske lite lättare att arbeta med när det kommer till såna här grejer. Men i stort sett jämförbara. Även när det kommer till batoneringen så är ju Finnhawken lite mer lättarbetad. Och naturligtvis ett mycket klokare val än att batonera med en fällkniv. Men det funkar bra med båda. Det funkar även att splitta så här utan någon åverkan på spetsen, varken böjd eller bruten. Vill ju skära in lite med Scandin, så det är väl ingen jättebra skalkniv. Jag är inte jättenoggrann heller som synes, men det funkar bra.
Här briljerar ju naturligtvis inte Scandi-grinden överhuvudtaget. Men man kan säga att Finnhawken är ju trevligare på det här, men ingen av dem är ju speciellt kul. Men visst, det funkar. Tärna potatis går förvånansvärt bra med Finnwolfen faktiskt. Inga problem alls. Jag tror den skulle spräcka betydligt mer. Mycket bra. Finnhawk sköter det här bra. Det är nästan var trevligt att jobba med Finnwolfen faktiskt. Men ingen större skillnad. När det kommer till lök så tycker jag faktiskt att fällkniven skötte sig lite bättre där med. Lite förvånande tycker jag. Men, ja. Men som sagt, ingen större skillnad här heller. Båda funkar. Ingen är ett nöje att jobba med. Tändstålsmässigt är inte Finnhawken någon höjdare. Det kommer lite gnister, men inget man kan förlita sig på. När det kommer till att göra upp eld så var ju Finnhawken ganska dålig på det. Finnwolfen är faktiskt lite bättre och det går även att skrapa hyfsat med den. Lite skeptisk om det går att få upp en eld när det är så här fuktigt och utan att använda andra hjälpmedel. Vi ser, jag har lite fatwood här så. Annars hade det inte gått, men skeptisk nu med. Det regnar lite också. Känner nästan nu träet är blött. Det gick ju faktiskt. Ja då, Finnwolf och Finnhawk, några knivar värda att ha.
Jag tycker nog det. Framförallt Finnwolf, alltså fällkniven. Den dubblerar ju även som EDC och en ganska trevlig och robust kniv att ta med sig i skogen om man vill ha med sig någon liten backup kanske. Den är inte fasligt dyr heller. Finnhawken känns ju mer som en Mora Companion-kopia eller något sånt. Och den har ju sprungit iväg ganska mycket i pris. Jag har sett den för 700 spänn. Det är helt sanslöst. Men normalpris kanske en 400-500. Men jag betalar strax under 200 och det är ju max för den tycker jag. Finnwolfen har ju också sprungit iväg och kanske ligger på en 500-600 när jag betalar 400 för några år sedan. Men då tycker jag absolut att Finnwolfen är betydligt mer prisvärd. Så vill man ha en cool stil som inte är så där förfärligt taktisk utan vill ha en bushcraft cool stil, då tycker jag absolut att man ska satsa på en cool stil Finnwolf. Det är en trevlig fällkniv. Stabil, inte jättedyr. Inte jätterolig heller, men bra. Och med de orden tackar jag för mig och hoppas att vi ses nästa gång igen i skogen. Hej då!